Vakna till naturen. Till den unika smaken av Kellogg's Cornflakes. Där varje solmoget majskorn blir till en spröd rostad majsflinga. Fylld med energi och vitaminer. En sund och bra början på varje dag. Kellogg's Cornflakes, the original and best. Ge din familj en roligare morgon med en riktig Cornelius-skål med tecknad serie på insidan. Samla värdemärken från Kellogg's Cornflakes-paketen. Pappa, skaffa en egen skål.